Jo, idag så ska vi göra en köprådsfilm om en lite äldre Jaguar. Det är den ikoniska Jaguar E-Type, eller E-Typ som man då skulle kanske sagt på svenska. Den bilen vi ska använda mest i den här guiden, det är den här blåa V12 kupén. Att vi använder den, det beror på flera saker. För det första så att den fanns lätt tillgänglig här på firman. Och det andra är att den är ett så utmärkt exempel på originalskick, så att därför så vill vi använda den. När man då pratar om E-Type, det är ju en legendomspunnen bil och som har ett ganska stort ekonomiskt värde. Det är ju flera olika aspekter man ska tänka på. Det vanliga som när det gäller vilka bilar som helst, det är ju såklart bilens skick, allmänna skick, hur bra är lacken, hur är kromet och hur är bromsarna. Allt detta gäller ju såklart på E-Type som precis vilken annan bil som helst. Men här kommer ju ytterligare aspekter in i bilden, och det första som man funderar på, det är ju då vilken modell det är och vilken specifikation. För det är väldigt stor skillnad i pris och värde och eventuell investeringspotential etc. på de olika modellerna. Sen ska man ju också titta på bilens originalitet. Särskilt på de dyrare modellerna så är det ju väldigt viktigt med det här med matching numbers. Att man har rätt motor och växellåda som har suttit i bilen från början. Helst att man har rätt färg, om den inte är rätt färg till just den bilen, att åtminstone är en Jaguar-färg från tiden. Och alla dessa grejer. Sen en annan aspekt är ju hur original är bilen. Det som är trevligt med den här bilen, det är ju att den aldrig är genomgripande renoverad. Faktiskt inte ens helt omlackerad. Lacken är som ni ser här på filmen, ser ju väldigt, väldigt trevlig ut för att vara då över 50 år gammal. Det här är 1971 års modell. Men den är inte perfekt. Om man tittar noga här särskilt här på huven, där har värmen gjort att det blivit små krackeleringar här sen. Jag hade, om det var min egen personliga bil, så hade jag inte gjort någonting åt detta, för att då jag brukar säga att hade det varit en 1700-talsmöbel av en känd möbelsnickare, så inte fara hade man lackerat om den här byrån för att den hade lite krackeleringar i fernissan. Det hade ju sänkt värdet. När det gäller bilar är det inte riktigt så. Men det man då ska börja kanske titta på en E-Type, om man nu funderar på att köpa den, det är faktiskt att göra så här att man liksom backar bak så här och tar ett helhetsgrepp på utseendet. Verkar den sitta rätt på hjulen? Sitter hjulen liksom, ser den rimlig ut att den här linjen är parallell med marken? Eller har den sjunkit ihop? Det kan ju tyda på problem i fjädring och sånt. Hur ser det ut med passningar? Här har vi ju väldigt bra passningar på den här bilen. Särskilt huven är fruktansvärt svårt att få passa när man var på och pillat och reparerat och så. Denna är exceptionellt bra. Inte ens denna är kanske 100% perfekt. Här ser man lite grann att den här torpedväggen sticker ut lite utanför. Dörrpassningarna också. Ser ni här runt om. Det ska vara väldigt bra. Och det är det på denna också. Och karossens skick är ju oerhört viktigt. De här bilarna var ju faktiskt ganska rostkänsliga från början och byggdes nog egentligen inte för att kanske leva i 50 år eller 60 som de ju äldre bilarna är. Utan många gånger så var de rätt rostiga när de hade använts som bruksbilar länge. Det som har räddat just det här exemplaret i sitt fantastiska originalskick är ju att den har varit i samma ägo fram till, jag tror det var 2007 eller något dylikt. Och då bara gått under 3000 mil hade den gått när han sålde den. En läkare i USA och som då
bara har använt den ytterst sparsamt och annars alltid garageförvarat. Så som sagt var, en blick passar allting. Jättestor skillnad. Sen tittar man ju in i bilen. Hur ser det ut här? Ja, på den här bilen så ser vi ju återigen orenoverad egentligen. Allting är där det sitter där det ska. Många gånger på E-Typer som inte är renoverade där sitter ju plåtskruvar rakt igenom dörrsidorna för att hålla dem på plats och allting är buckligt och Dante har slagit sig. Här är det som jag vet är omgjort på denna som väl är, det är ju innertaket som väl är omgjort i en, om man ska vara överpetig så är det inte riktigt rätt tygmaterial som sitter där. Men som sagt var, man tittar först hur ser allting ut. Och många gånger så är det inte bilen som är blankast som är bäst, för att många gånger har man ju då, är det ju då helt nylackat och har då tveksamt underarbete och så kommer ju rost och sånt upp genom spacklet så småningom. Sen här har vi då motorn. I det här fallet är det en V12. Det är en motor som många är rädda för, men vi brukar säga här på firman att det är en motor som är oerhört mycket bättre än sitt rykte så att säga. En V12 sliter man egentligen inte ut, utan sköts den med oljebyten, glykolbyten och liksom man håller efter kylarkondition och kylvattenslangar och allt sånt, så håller den ju fruktansvärt bra. Slits egentligen aldrig ut. Utan då är det ju så att när man då öppnar huven här så gäller det ju, ja, då är det vanliga att man ska titta hur allting verkar, om det läcker och så vidare. Det är vilka kontroller som man gör på vilken bil som helst. Men framförallt är det ju då att kolla liksom, är det rätt motor i bilen? Det kan vara ganska svårt att se för att det gäller att titta. Det kan man hitta i speciallitteratur var motornummer och sånt sitter. På V12 så sitter det här ner i V1 någonstans precis här bak tror jag. Och så ska bilarna ha en liten skylt. Den ska man vara lite försiktig med för den går ju att förfalska den också. Men här ska sitta en liten skylt. Nu ska vi se, var är den? Där sitter den. Ser ni, här sitter motornummer och chassinummer och det som kallas bodynummer. Men det är ju så att det är ju ganska lätt att ta och köpa en ny sån skylt som är tom och prägla den efter vad som sitter i bilen och inte tvärtom så att säga. Så det ska man också vara lite försiktig med. Specifika grejer att kolla och tänka på när det gäller V12, det är att tändsystemet, det far ju lite illa här under. Det här är en väldigt tidig variant av transistor, alltså elektroniskt tändsystem. Här sitter en tändförstärkare här. Den flyttades sedermera, den här är fortfarande troligtvis original, vilket är ganska imponerande för de flesta av de här har krånglat vid det här laget. Och då är det så att på grund av värmen så kan de bli påverkade och då startar inte bilen. Det är inte så mycket man kan kolla om man säger så när man tittar på en begagnad bil, utan så länge bilen fungerar får man ju anta att det är okej. Men det kan vara en bra sak att veta ifall det skulle bli problem. Sen säger ni att den här bilen kommer från USA. Den är väldigt väl utrustad. Här är servostyrning som alla V12 har. En automatlåda och den har även AC som i det här fallet är kontrollerad och påfylld då med modern gas. Det ser vi på de här nipplarna och fungerar alldeles utmärkt. Det ger faktiskt en annan dimension till det klassiska bilägandet om man slipper svettas som en gris när man kör bilen en varm sommardag. Någonting som då är specifikt för Jaguar E-Typen och som väldigt många slarvar med och som vi har här på firman tjatat om hur viktigt det är och hur farligt det är att strunta i det. Det är E-Typens främre ramben. Ser ni här att det här ser ut som det ser ut som något litet förstärkningsstag bara. Men framför det som vi kallar torpedvägen här, det vill säga gränsen mellan kupéutrymme och motorrum, så är det så att bakom här så är det här en självbärande kaross. Framför här så är det en ramverkskonstruktion som håller upp motor och framvagn och motorhuven. Och de här rambenen,
Men gjorde ett mycket tunnvägigt höghållfasthetsstål. Ni hör så här. Det är ihåligt alltså och väldigt tunna väggar. Och de är inte, om man tittar här så är det så att detta här som ser ut som en svetsfog, det är ingen svetsfog utan det är en speciell hårdlödning. För det är så att, och det gör att blir de här rostskadade eller oftare krock eller slarvskadade så att säga, så går de inte att rikta eller svetslaga eller någonting, utan då måste de bytas. Och de är förhållandevis dyra, plus att ni inser ju när ni tittar här att byta de här, det är ju inte någonting som är gjort på en kafferast så att säga. Utan allting sitter ju ihop, så att för att byta de här så måste ju allting framför torpedväggen i stort sett plockas av. Här framme sitter något som kallas picture framen. Den ser ut som en tavelram så att säga. Det är den som binder ihop höger och vänster ramben. Och så sitter då kylaren och det i samband med detta. Och framför det så sitter det ytterligare en ramkonstruktion som håller fast motorhuven i sina gångjärn. Den främsta delen där, den är ju så att säga lättare utbytbar, för den är ju inte helt bärande i hela bilens konstruktion, utan den är ju liksom mest för motorhuvens skull. Men detta är ett stort jobb och som sagt, vad ser man att det är något som är krokigt eller någonting som är en svetskarv där det inte borde vara det, då är det dags att dra öronen åt sig eller pruta rejält, för det där är inte kul att laga. De går att köpa nya och det går att få det jättebra, men det kostar mycket pengar att fixa det. Jag tror vi pausar den här kollen och kör en liten runda. Slår vi på ljuset. Ser ni att det är 2 knappar i mitten. Återigen, om vi ska prata E-Type serie 2 och 3 som den är, så har de här knapparna här. Ännu äldre E-Type har ju sådana här strömbrytare så att säga, sådana VIP-strömbrytare. Vanligt fel på E-Type serie 2 och 3 och för övrigt på XC6 serie 1 också, det är att de här strömbrytarna mer eller mindre brinner upp, för att all ström till strålkastarna går igenom strömbrytarna. Det finns inget ljusrelä. Ni hör också att här är avgassystemet tar i lite här. Det är också ett mycket vanligt fenomen på E-Typerna, särskilt när de har sådana rostfria system. Denna kommer att kräva en liten ytterligare justering. Det märks mest när man kör på tomgång. Nu ska vi ta lite försiktigt för att ta allt här. Ser ni här att nu har vi ju en automatväxlad E-Type. Men det är ju ganska skönt såklart. Sen föredrar ju många den manuella lådan för de tycker det är sportigare. V12 passar ju utmärkt med automat. Det är inget snack om det. Och man kom med V12 för att bilen hade fått så mycket avgasrening och sånt så den hade tappat mycket av sin sportighet på de 6-cylindriga modellerna. När de fick bara 2 Stromberg-förgasare och ofta kombinerat med automatlåda i USA, så var det ju så att hästkraftsantalet var väl ner mot 170 och det var inte speciellt mycket att komma med på slutet av 60-talet i Amerika längre. Utan då fick man komma med någon kraftigare motor för att ha en chans mot den inhemska muskelbilarna. Så V12 som då presenterades i E-Typen just årsmodell 71, den gav ju bilen kraften tillbaka. Och en sån här bil är ju
även med dagens mått mätt ruskigt snabb. Skulle man hålla ner gaspedalen tillräckligt länge och vara tillräckligt modig så skulle den ju toppa ungefär 250 km i timmen. Vilket ju man idag kanske inte riktigt gör. Många E-Typer är ju tyvärr inte i samma skick tekniskt som de är utseendemässigt, utan många gånger är det ju så att de är i sämre skick chassimässigt än vad de är lackmässigt. Och det gör ju att de kan kännas ganska otäcka att köra fort med. Just den här bilen har ju ett chassi som känns väldigt stabilt. Man känner att bilen inte har gått långt, utan den går fruktansvärt bra på vägen och är överhuvudtaget en fröjd att köra. Så man förstår ju hur det var, att det här var ju en långfärdsbil som man kunde köra från var man nu bodde om man bodde i Malmö eller om man bodde i Londons Mayfair och plötsligt ville tillbringa helgen nere på Rivieran, så var det ju en sån här bil man satte sig i och swooshade ner dit i början av 70-talet. Det blev inte så mycket hetare än så. Sen blev det ju så att den här bilen presenterades ju strax innan den första riktiga oljekrisen, och då blev det ju mindre roligt att köra en sån här kanske som ren bruksbil. Många gånger har de faktiskt inte gått så långt. Den här har ju då gått exceptionellt lite, som har gått strax över 3000 svenska mil sedan 1971. Men många gånger är det så att de bilar som man inte kan som man kan spåra historiken på, att de har faktiskt inte gått så långt. För att dels har de ju varit sommarbilar och dels så har ju då V12-arna varit ganska rejält dyra att köra med helt enkelt. Såklart, köpa en E-Type, det är ju en exceptionell bil på många sätt, men samtidigt är det ju en vanlig bil. Det gäller att kolla de saker som man kollar på vilken annan bil som helst. Funkar alla mätare? Funkar alla lampor? Blinkers? Jag menar, det är ju så att allting måste ju fungera. Nu tjuvstannar den här i svängen. Jag kan bara starta i P på en E-Type, fick jag lära mig nu. Här har varit 10 minusgrader i natt i Furulund i natt, och det är fortfarande flera minusgrader trots det fina vädret. Bilarna står ofta för mycket också. Man märker ofta att de går bättre och bättre ju mer man kör med dem. Många är så rädda om dem att de aldrig kör dem egentligen. Sen är ratten här på V12 E-Typen, den är ju en läderratt. Äldre E-Typer har ju en ratt i trä istället som är ganska lik i övrigt. Men här har vi ju då gått, man har ju moderniserat bilen och fått en lite mer, vad ska vi kalla det, samtida look så att säga. Det är ju väldigt mycket svart krymplack och svart vinyl, och här är det mörkblått läder. Här är ju liksom inte en träbit så långt ögat når. Det är det visserligen inte i någon E-Type. De första hade ju en massa krom och blankpolerade aluminiumpaneler. Men här känner man ju att det är väldigt 70-talsmässigt egentligen i designen. Som sagt var, se till att allting fungerar. En av de stora fördelarna med E-Typen, det är att en stor industri renoverar de här bilarna, särskilt i England men även i övriga världen, och det innebär ju egentligen att i stort sett allt går att köpa som reservdelar till en E-Type. Man kan till och med köpa i stort sett hela karosser. Dyrt är det, men det går att få. Och även en stor begagnat marknad finns. Jag var själv över nu förra helgen på Jaguar Spares Day, och där fanns ju ett stort utbud av just reservdelar till E-Type. Det var nästan som att varannat stånd på det här stället var specialiserat på just E-Type. Och det är inte så konstigt, för att E-Typen är oerhört populär och har dessutom ett förhållandevis högt värde. Så det gör ju att det är värt att lägga
pengar på dem. Det finns till och med firmor i England som specialiserar sig på att skrota E-Typer, hur konstigt den låter. Men har man en allmänt risig bil så är den ju då mer värd i delar än som bil. Vi är då inne på priser och så. Ja, men här är jag brukar ju säga det att man ska ju egentligen inte köpa en bil för att tjäna pengar på den. Då tror jag man är lite fel ute. Sen har det ju traditionellt sett varit så alltid att en E-Type har ju på sikt aldrig tappat i värde. Jag tror att man ska köpa, alltså som de flesta av oss som kanske inte helrenoverar bilar hemma i garaget så är det nog så att köpa en dålig bil är nog liksom inte lönt. Utan att man ska ju köpa en bil som är i så bra skick som möjligt, eller så bra man har råd med egentligen. Däremot är det lätt att man betalar för en bra bil och får en dålig. Det är ju det värsta egentligen. För många bilar ser ju väldigt välrenoverade ut och så visar det sig att det är mest utanpåverk så att säga. Vi ska titta på detta också under bilen sen när vi får in den. Men köp så bra bil du egentligen har råd med. Och när jag säger bra så menar jag inte en så blank bil som möjligt utan en bil som är så solid som möjligt. Gärna att det inte är så mycket svetslagat och så, för det är betydligt trevligare att få en originalkaross i bra skick. Modeller, ja, samlarmässigt så är det ju så, vilket vi ska prata mer om snart, så är det ju så att det är ju de allra första bilarna som är mest värdefulla och så. Körmässigt så är det ju så att en sån här bil som denna, en så kallad Series 3 eller E-Type V12, vilket man nu vill kalla den har ju enorma fördelar som körmaskin så att säga. Det första är att den är betydligt rymligare. Jag är 1,80 lång och jag har stolen här i och för sig längst bak, men jag hade kunnat ha den lite längre fram, absolut. Det här hade nog varit bättre. Och nu sitter jag väldigt bra, jag når allting bra, perfekt. Har händerna på ratten. Här är gott om plats för mina ben och jag hade till och med kunnat ha stolen lite längre bak om jag hade varit längre. De första E-Typerna 3,8 liters, de har ju så kallat flat floor. Det innebär att man har ingenstans att riktigt ha fötterna. De har också en vägg, den bakre torpedväggen sitter rakt bakom sätena ju. De är antingen korta kupéer eller roadsters eller drophead kupé som de kallas. Och det finns egentligen inte mycket skjutmån för stolarna. Det beror ju delvis på att det stora delar av utvecklingsgänget och ägargarnityret i Jaguar på den tiden var väldigt små. Så William Lyons var inte lång alls och inte flera av de andra som var inblandade i det hela heller. Så att, och en sån här lite nyare E-Type, den har servostyrning. Skönt. Den har stora trekolvsok, rejält bra bromsar med bra bromsservo. Den har en växelströmsgenerator som laddar utmärkt. Och sen här att den här laddar ju på bra. Den har överhuvudtaget en massa saker som gör att livet är betydligt lättare att leva. Sen kan man då argumentera om vilken som är snyggast och så. Denna har som sagt en fungerande AC-system. Det är inte helt, det är inte ergonomiskt, det är kanske allra mest högstående. Här ska vi se om man startar det. Där är fläkthastigheten och här kan man reglera hur pass mycket den ska kyla. Och nu kastar den in ännu kallare luft än vad vi har här ute. Och det här är liksom en separat anläggning egentligen. Den är inte kopplad till resten av värmesystemet utan den kyler så att säga. Sen så får man reglera värmen i övrigt här.
man då reglera hur varmt och kallt, och här kan man reglera mängden luft så att säga. Så att de här nya E-Typerna, de är ju klart att föredra körmässigt. Sen om att de gamla är enligt de flesta snyggare, det är ju en lite annan sak. Ska vi se om vi kan hitta någonstans att få upphissat den. Så, då kommer den upp. Ska vi börja med att titta på konstruktionen här underifrån. Kan ni se här är då hjärtat i bilens, det var E-Typen som var den pionjären, det var den första Jaguaren som fick den här så kallade IRS-bakvagnen. IRS betyder Independent Rear Suspension, alltså att hjulen rör sig oberoende av varandra. Det är ju dubbla så kallade coilovers som är så populärt idag. 2 på var sida. Det är bromsskivorna inne vid diffen. På de äldsta E-Typerna är det ju verkligen ett aber. Det är fruktansvärt trångt och svårt att komma åt bromsarna som sitter där inne. Handbromsen inte minst. Det har vi gjort en speciell liten film om här på klubben hur man fixar det. Fantastisk bakvagn. Och kommer egentligen från tävlingsbanorna från början. Sen fram är det ju en väldigt speciell framvagn som jag ser lite, den har också dubbla triangellänkar så här, en övre och en nedre. Den har stötdämpare här, men den har inga fjädrar, ser ni. Varför är detta? Var är de? De är här. Den har torsionsfjädrar. Det är ju så att de här sitter ju fast i den nedre länkarmen och så vrider de sig så är fjädringselementet i den här stålstaven så att säga. Det gör ju också, om ni tittar noga ser det att det här hack här, det gör att man kan justera framvagnens höjd relativt enkelt. Det finns ju tolkar för det, för hur man ska göra. Är det då taffligt gjort, ja då ser bilen konstig ut och den får konstig fjädringsväg och allting. Det är viktigt att det blir rätt gjort. Väldigt vanligt på då, även väldigt välrenoverade bilar, det är som man säger ytligt sett välrenoverade, det är ju att man ser att det sitter fel sorts bultar, fel sorts muttrar och saknas till exempel låssprintar. Här ser ni till exempel att här har vi då bultar som är låsta med sån här låsvajer. Sånt här är ju inte bara att det ska se snyggt ut och vara korrekt och vinna poäng i konkurren, utan det här är ju säkerhetsmässigt väldigt viktigt. Och E-Typen är ju tyvärr en sån bil som har lockat många, vad ska vi kalla det? Säkert kompetenta människor men som inte har kanske riktigt rätt bakgrund, som har renoverat bilarna väldigt snyggt och så, men som har fått gjort riktigt farliga grejer egentligen och som sällan upptäcks av till exempel besiktning. Vi får ofta hit bilar hit där vi får gå igenom och fixa sådana saker som kanske inte blir så dyrt i sig själv. Materialet blir väldigt billigt men det tar sin lilla tid att ordna så att säga. Ja, när vi då har den upphissad så ser vi också det här ramverket. Det är viktigt att kontrollera det underifrån också, att allting är rakt och inte några skador. Här ser ni också den här som jag kallar det, som sitter framåt. Det ser nästan ut som en liggande sågbock om ni ser här. Det är den som håller fast sen huven. Här ledas ju huven här. Viktigt att den är i bra skick och inte är skadad, för då passar ju aldrig huven såklart. Här
kan man skimsa in huven om den inte passar ordentligt. Men det är ändå fruktansvärt svårt att få det att bli bra. Nya huvar för övrigt, som en anekdot eller vad vi ska kalla det, är att de säljs ju över, det är som jättedyra. Tillverkas fortfarande, men de är jättedyra. Och sen kommer de är kanske så här långa. Och sen får man såga till dem för att passa sin egen bil helt enkelt. Så när vi då har bilen upphissad, ja, då är det ju att titta här under bilen. Här är det ju så att den här bilen ser vi att här är alltså inte svetsat. Det här är original Jaguars svetsar. Här är golven är inte bytta, här är inte massa lagningar i trösklar. Allting egentligen orört under. Här brukar bilarna vara, det här är rostkänsliga ställen, de här, vad kallar man dem, skinkorna eller rumporna här på bilen. Här kan vara mycket rost och gammalt spackel i dem. Här ser man att allting är orört egentligen och fortfarande fruktansvärt bra. Däremot är det ju bytt en hel del saker genom åren i slitdelar. Stötdämpare är nytt, bromsar är renoverat. Avgassystemet är nog bytt för länge sedan. Det är nog inte heller bilens ursprungliga, eller kanske. Jag vet inte katten. Det kan vara faktiskt det ursprungliga också. Det stora som hände på denna bilen för några år sedan, det var att efter ett längre tids stillestånd så började växellådan att läcka. Och den läckte inte lite, utan det läckte alltså dramatiskt mycket. Och det berodde antagligen på att en packbox hade torkat och rostat fast i axeln. Och sen när man startade motorn efter en lång stillestånd så slets den sönder. Det var väl inte mycket man hade kunnat göra någonting åt så att säga i förväg, utan när väl det hände så var man ju tvungen att inse faktum att den här växellådan måste ur och renoveras. Problemet med E-Type är att, jag vet inte, det ser ju ut som att det skulle kunna gå att ta loss växellådan här och ta den neråt, men det gör det alltså inte, utan man måste ta av allting. Man måste av med motorhuven, man måste av med stora delar av inredningen och sen måste motor och växellåda ur som en enda stor enhet och delas. Så trots sina bara 3000 mil så fick växellådan helrenoveras på denna bilen. Annars när man då bilen upphissad, att man tittar efter det vanliga oljeläckage. Så kryssar man för det i sin lilla checklista och säger ja. Nog fara läcker det lite olja även på den här 3000 milen. Det droppar ju liksom inte, men det är lite kladdigt lite här och där, och det är liksom inga stora mängder, men det är väldigt, väldigt normalt. Och blir det liksom inga stora pölar av det så får man ju nog nästan leva med det på en 60 eller 70-tals Jaguar. Men överhuvudtaget ser fruktansvärt bra ut här. Vi hissar ner den lite så vi kan se lite från på hjul och sånt. Det är en sån här grej att när vi nu tittar på en Jaguar från 1971 så ser vi att den har EQL såklart. Eller såklart är det inte, för att V12 E-Typen hade som standard kromade vanliga fälgar så att säga. Men den här har extra utrustats med EQL från början. Nu var inte de vanliga så kallade spinnersen, den här stora centrummotorn som fanns, den har ju oftast haft två vingar så här. De var ju inte lagliga på det ändå när 70-talet hade kommit igång, när man började bli lite säkerhetsmedveten, utan fick de den här lite vad ska man kalla det, triangelformen, och där passar ett speciellt verktyg över där. Hjulen har vi pratat mycket om här. Vi pratade om det senast när vi gjorde S-Type-filmen, så det går vi inte in på i detalj här. Här ser vi här att bilen har stora trekolvsok, stora ventilerade bromsskivor. Mycket större bromsar än en E-Type serie 1 till exempel. Kollar man efter det vanliga, lite glapp och sånt, allting ser bra ut.
Däck tycker jag är viktigt på en sån här bil. Här ska jag vara ärlig och säga att jag tycker att man har varit lite... De här däcken är väldigt grovmönstrade som sitter på denna och det står mycket riktigt all seasons på dem. Det här är ju typiska amerikanska vandäck egentligen. Även om det är Michelin-däck så är det så att de är... Och det här med vit sida och allting. Det är egentligen inte speciellt passande däck. Jag hade hellre velat ha Vredsteins Sprint till exempel. Som ju är ett klassiskt däck som ser rätt ut men samtidigt är ett högfartsdäck. Ni hörde till och med när vi körde ut ur bilhallen tidigare att det skrek till lite. Det här är lite grann vad jag brukar kalla Hollywood-däck. För de flesta spelar det kanske ingen större roll utan man är jättenöjd med att bilen går fint på vägen och att den är, och att det är bra mönster och sådär. Men egentligen för att göra bilen full rättvisa så borde man ha bättre däck kan man säga. Ser vi här att bilen har ett ursprung i USA. De här extra små lamporna sitter ju både fram och bak. Så är bilen. Ska man ta bort dem så är det ju hål här under. Ska man börja fixa med det då får man ju svetsa igen och lacka och ja. Så att det får man ju, tycker jag, är nog bäst att låta vara. De här är någon extra utrustning som är ditsatt i USA också. Det var ingenting som var standard. Kromet är fantastiskt skick på bilen. Riktigt bra. Vad står här? North County Great Neck, Illinois. Den kommer från Illinois från början. Den enda ägaren flyttade sen till Kalifornien, så bilen importerad från Kalifornien. Titta här, det är helt fantastiskt skick i skärmkant och allting. Helt orört och i magiskt bra skick i plåten. Det som då hände på de senare årsmodellerna, detta är ju som ni vet en USA-importerad bil. Den ser ju ut, förutom dessa så ser den ju ut precis som en europeisk med de här smala, smäckra, snygga kofångarna. Eller stötfångarna vill man säga egentligen för att vara korrekt. Senare årsmodeller fick ju några ganska så hemska stora gummihorn här egentligen för att klara då lagkrav i USA. Många tror ju att det är bara byta sen om man vill ha dit de här stötfångarna. Men så enkelt är det inte för att de här bilarna som har de här stora gummiklumparna, de har ju också några stötdämpare som sitter både bak och fram som håller uppe stötfångarna så att även karossen är delvis annorlunda. Så ska man byta från de här Amerikastötfångarna till de europeiska så är det betydligt mer jobb och pengar än vad man skulle kunna tro och innebär ju också att man måste då börja lacka och greja och dona. Lyckligtvis har ju den här inte det från början utan den har de inom citationstecken rätta stötfångarna från början. Som sagt var, här har vi kommit fram till att vi har en fantastiskt fin orörd originalbil. Eller stort sett orörd. Mycket slitedelar är bytt och växellådan renoverad. Men aldrig svetslagad, aldrig spacklad. Visar oss väldigt mycket hur fina de var när de satt. Hur de var från början helt enkelt. Sen har vi faktiskt fler E-typer här på firman. Här hade vi en V12 E-type, en C3 så kallat. Den som står här, det är en E-type serie 2 ska vi väl ha det till, va? Det stämmer, ja. E-type C2, den har alltså sina blinkers så det är under stötfångarna. E-type C1 har ovanför. Den är 6-cylindrig. Den här bilen har europeisk specifikation. Jag råkar veta att den är svensksköld faktiskt från början. Haft samma ägare i väldigt många år. Ni ser den har 3 SU-förgasare precis som de första hade. Motsvarande USA-importerad bil har ju då 2 Stromberg-förgasare och ofta en viss avgasrening och så. Sen förlorade man ju då på redan på någonting som heter series 1,5 så förlorade man täckglasen över lyktorna. De var inte tillåtna och de var ju heller inte speciellt bra för att de hindrade ju givetvis ljuset.
Så detta är en serie 2 och det är en modell som då kallas 2+2. Det vill säga vi har 2 säten här och så 2 små säten bak. Det är då en lite förlängd variant och alla V12 eller C3 är då den förlängda varianten. Vi ser här skillnaden jämfört med vår C3 som vi har kört är att här är ratten i trä. Instrumentpanelen är oerhört snarlik med alla dessa knapparna och även i övrigt är den väldigt lik invändigt förutom ratten. Och sen det är uppenbart att den här är manuell växellåda också. Sen har vi faktiskt ännu fler E-Typer som står här borta. Och vid en ögonblicksbild här från verkligheten så hade verkligheten på en Jaguar-verkstad det är ofta döda batterier, tunga bilar och ofta sämre väder än så här faktiskt. Det är en bra dag för en stund. Ja. Uppförbacke också på slutet. Är det jobbigt? Nej, det är roligt. Så vi håller oss så vältränade här. Detta på en... Det här är vi ska sätta på en fiskvård. Ja, precis. Ja. Då kan man säga att detta är en unik Jaguar 4. Ja, precis. Ja. Jag tackar. Då ser vi här en av de då första E-typerna, eller inte allra första, men en 3,8 liters E-type. Och det här är då ingen 2+2 utan detta är då en så kallad FHC, Fixed Head Coupé. Den har inget baksäte som ni ser. Och så ser ni att den har betydligt mer skålade stolar så här för att den 3,8 liters E-type. Och så ser ni också att den har en mittkonsol och en instrumentbräda som delvis är klädd av blanka aluminiumplåtar. Och så ser ni också att den har de här vipströmbrytarna som man då hade på serie 1-modellerna. Det finns serie 1 3,8 som denna som är de första som kom 1961. Och den hade då 3,8 liters motor. Den hade ett bromsservo som var bälgar, ett sorts ett väldigt speciellt bromsservo som är lite viss fördröjning i inbromsningen faktiskt. Här fattas själva luftfilterburken för Jens håller på med någonting här. Jag tror faktiskt att det här är experimentbilen för där vi håller på och testar med etanoldrift som ju Jens har hållit på med ett antal avsnitt från klubben. Sen var det ju så att efter några år så bestämde man sig för att uppdatera motorn till 4,2 liter istället. Den blev inte speciellt mycket starkare men den fick bättre bottendrag och samtidigt så moderniserade man både kylsystemet, man satte växelströmsgenerator, ett mycket modernare bromsservo. 4,2 liters bilarna blev ju egentligen bättre på alla sätt kan man säga. Och så fortsatte man ändå med det i princip exakt samma utseende. En av få skillnader är väl att det står 4,2 här bak också. Den här är ju den ursprungliga modellen så fanns ju ingen anledning att skriva 3,8 för att alla var ju 3,8 då. Men man hade fortfarande det här att lamporna satt här ovanför väldigt smäckra och snygga och fram till, ska vi se om vi kan sänka huven lite försiktigt så vi kan filma här. Så fattas det någonting ser ni. Här längst fram så ska det ju sitta strålkastare och det ska sitta täckglas över här. Men jag tror att
är också ett experiment i experimentverkstaden för att göra en LED-konvertering av ljuset som gör att man får ett riktigt bra ljus med originalutseende. Sen ser ni också här att blinkersen sitter ovanför stötfångaren. Gör det också då på serie 1. Anledningen att man sen fick flytta om det här, det var ju att stötfångarna var tvungna att komma högre upp för amerikanska lagkrav. Så då fick stötfångarna komma upp hit och då fick man ju sätta blinkersen under. Sen finns det ju också en mellanvariant som man nästan skulle kunna tro att den här var nu eftersom den inte har några täckglas. Men det finns en mellanvariant som heter Series 1,5. Det var aldrig en officiell Jaguar benämning utan Series 1,5 det betyder ju att en sorts övergångsmodell där man fortfarande hade serie 1:ans utseende så här med stötfångare och blinkers. Men däremot så hade man inte täckglasen för lamporna för de hade då blivit förbjudna. Och sen är det lite lurigt för att just en Series 1,5 den kan vara mer serie 1 eller den kan vara mer serie 2. Det är liksom en glidande övergång där man introducerade serie 2s delar efterhand kan man säga. Och så det är 1968 som är en sån där lurig mellanmodell som oftast är serie 1,5 och som då kan vara de kan ha den gamla instrumentpanelen eller de kan ha de nya. Den kan ha det serie 1 4,2 kylsystem eller den kan ha serie 2s. Och det finns liksom inga riktigt bra chassinummerstörningar och sånt utan där måste man liksom titta på den faktiska bilen för att avgöra det. Ja, fantastisk bil. Det här är också en bil som är nysåld här i Sverige och som har haft få ägare. Den senaste ägaren är ju vår egen Jens här som är vår E-Type specialist här på Joe's Garage. Den här är ju hans drömbil som han har haft i väldigt många år nu. Ska vi också gå ut och titta på något väldigt, väldigt speciellt. Ja, jag gick ut här i det vi kallar tältet här för att visa en speciell bil men sen insåg jag att här stod fler E-Typer som kunde illustrera mer. Här har vi också en E-Type serie 2, 2 plus 2, automatväxlad och då dubbla strömberg-förgasare istället för de 3 SU-förgasarna. Det här är en typisk bil som de brukar se ut när de då kommer från USA vad det gäller specen så att säga. Det är en fantastiskt vacker bil och väldigt trevlig att köra men den är ju inte så snabb som varken tidigare eller senare E-Type utan det här är lite grann en mellanmodell prestandamässigt. Inte för att de flesta använder speciellt mycket av sin prestanda så jag tycker själv att det här kan vara ett prisvärt alternativ om man inte vill köpa de här bilarna som ligger uppe på miljonen och däröver som tidiga 3,8 liters bilar och så kan göra. Här har vi en annan intressant illustration för här har vi en V12 Drophead Coupé. Den är högerstyrd, importerad från England för väldigt många år sedan. Och det syns inte, det är svårt att se här, men alla V12 är byggda på det så kallat långa chassit så att även den öppna bilen har längre hjulbas än vad en öppen serie 1 eller 2 har. Och det gör ju också att även den öppna bilen har väldigt gott om plats för benen och så. Den har dock inget baksäte men här kan man flytta stolarna på ett helt annat sätt än vad man kan på serie 1 eller 2. Sen har vi då någonting som är då det här riktigt eftertraktade kan man säga. Det här är en 3,8 liters Drophead Coupé. Jag skulle tro att årsmodellen är ungefär 1963 eller 64. Det är inte en av de allra tidigaste som har så kallade outside bonnet locks. Outside bonnet locks, det betyder att Jaguar hade inte riktigt hunnit designa öppningsmekanismen här färdigt riktigt så att man tog någonting annat. Istället man hittade lite gamla grejer som var över sedan Jaguar Mark 5 och satte här på så att man fick öppna motorhuven utifrån istället för inifrån bilen. Och sen har det blivit jätteeftertraktat i samlarkretsar eftersom det är så ovanligt
Att det är ovanligt berodde ju på att man slutade med det efter kort tid eftersom det inte var speciellt bra. Men ja, det är ju en liten fotnot. Då har vi här borta i hörnet så står ju då något som vi har hållit på här i många år på Joes Garage och gör i ordning den här bilen. Ja, det är av flera skäl att det har tagit så lång tid. Det största skälet är ju att det helt enkelt är någonting som tar väldigt lång tid, och skulle man då göra det i ett enda svep så skulle allt annat bli lidande. Utan det här är någonting som man får ta och jobba lite grann med lite då och då helt enkelt. Och här är ju en av de allra första E-Type Drophead-kupéerna. Den här bilen är en av de allra första. Det var faktiskt Sveriges första E-Type. Den har väldigt mycket speciella detaljer. Bland annat har den det här outside bonnet lock som det kallas. Nu har vi ju ingen motorhuv här så det kan vi inte se här riktigt. Men vi kan gå in för jag tror motorhuven står. Ja, den står ju där. Sen är det här att här är då hål. Och här ska då sitta ett litet kromat lock över den när bilen är ihopsatt färdigt. Och där, det är så man låser den med ett sånt här. Ungefär som ni tänker er en vindslucka eller något liknande hemma i ert hus. Så är det bara ett litet verktyg med en fyrkantspinne man stoppar in där. Så den har den här outside bonnet locks. Sen har den då det som kallas för flat floor. Kan ni se här att flat floor det innebär att det här är ju då platt. På en nyare E-Type efter de första några hundra bilarna tillverkats så gjorde man en balja här för att föraren och passagerarna skulle ha någonstans att ha sina fötter. Kom man ju på att det var ju rätt praktiskt faktiskt. Så den har många speciella grejer. Det är också vissa speciella pressningar. Vi har då gjort en ganska stor renovering på den här. En kund som har ägt bilen i närmare 50 år tror jag faktiskt. Och den kommer att bli fantastiskt fin och fantastiskt korrekt när den väl är färdig så småningom. Det är lätt att man överrenoverar en sån här bil också. Jens har varit oerhört noga med att till exempel skruvar och sånt här. De har vi också gjort en speciell liten film om i klubben någon gång här. Att skruvar och sånt inte nog med de ska ha rätt märkning och så. Men de ska inte vara gulpläterade eller guldpläterade eller kromade eller någonting. Utan de ska vara den här liksom lite konstigt svärtade färgen. Om det ska vara helt korrekt. Här ser vi också rambenen på mycket tydligare när vi hade vår V12 som ju är så himla full med grejer, V12. Här är ju ingen hud på och här är inte en massa lösa grejer. Så här ser ni hur rambenen ser ut och här ser vi hur raka och fina de är. Och detta är bilens egna ramben, de har inte varit utbytta någon gång. Jätteviktigt att de är raka, inte knäckta, inte spruckna, inte fusklagade. Den här orangea färgen på toppen, det är den tidigaste bilarna hade den. Jag tror att alla 3,8 hade det faktiskt. Nu ska jag vara säga att jag är lite osäker där. En annan grej vi kan se på denna bilen som inte sitter ihop riktigt. Det är alltså går inuti torpedväggen så går några värmerör eller värmerören som leder kylvatten från mellan värmesystemet och motorn och mellan vattenpumpen och motorn och allting. Och de går här inne. Och de här är ju någonting, det är ju det allra första man sätter i. Ni ser de sticker ut här genom torpedväggen och så går de här in under instrumentbrädan. Det är ju någonting som inte är kul att byta när bilen sitter ihop. Utan det ska man ju helst göra innan man sätter i motorn och innan man sitter i instrumentbrädan. Ja, det finns material att prata om E-Type i många filmer. Men jag hoppas att vi har gett er en liten överblick. Som sagt var, bilens skick är viktigt. Framförallt karossmässigt skick. Matching numbers. Historik såklart som vanligt. Proveniens. Och framförallt att man hittar en bil som känns solid. Inte känns söndermäckad helt enkelt. Så finns det alla möjligheter att den där drömbilen verkligen blir en drömbil och inte någon mardrömsbil. Som vi har sett exempel på också.
Lycka till med E-Type-köpen! Jo, precis nu så hittade jag här ute i Jens verkstad en sparad bit här som kunde illustrera det här ännu bättre. Här ser vi 2 stycken ställen där den är lagad. Det här är alltså inte acceptabelt. Den börjar redan spricka bredvid den här lagningen. Och här finns en lagning till där man har försökt göra det lite bättre med att lägga plåtar utanpå. Det där är inte lyckat och det är inte acceptabelt och det borde inte bli godkänt i bilprovningen. Men det blir det ju oftast ändå. Någonting annat som är ganska så kul, det är ju att det här är, vi pratar om att det är väldigt tunnväggiga stolar, så den här är inte tung. Utan jag kan ta den så här bara. Och det gör ju att bilen, det här är ju något som har sin ursprung i D-Typens konstruktion där man ville ha något fruktansvärt vridstyrt som var väldigt lätt. Så att konstruktionen är egentligen totalt genialisk, men den är också känslig om den behandlas fel. Sånt här beror nästan alltid på någon typ av yttre åverkan, antingen att det är någon olycksskada, krockskada, eller oftare egentligen att man har ställt en domkraft under och lyft på ett helt idiotiskt sätt som gör att man har knäckt eller böjt ett sånt här över. Och då är det tyvärr den enkla sanningen att då får det faktiskt bytas. Sen kan de även påverkas av rost inifrån så att de kan spricka även utan yttre påverkan, men det är faktiskt inte speciellt vanligt. Utan det vanligaste är att man har, att de har blivit påverkade av någon yttre faktor.